om man vill vara med. Mm. För tidigt över startlinjen alltså orsakat till den första omstarten. Walter Lundbergs Memorial som har avgjorts sedan 1931. De är iväg nu. Galopp i inledningen för 10 Parker. Galopp även för 2 Super Topaz. Till täten av Rätt Commander Lar som på utsidan var 4 Liberty Boko. Kvick öppning från 11 Eldorado med röd och vitklädde Magnus Ljuse som redan är framme som tredje. Ny ledare nummer 4 Liberty Boko som kommer till täten för Mats Ljuse. Och då har vi kanske en tänkbar, ja, också att vi på vinnarspelet rasade till 9.50 faktiskt. Ja, men ändå bra då att han kom till ledningen för de som har spelat. Man såg ändå att Mats Ljuse var verkligen direkt just när startogmannen kom. Jag ska iväg, jag ska få en bra position och jag tror på chans. Berg på gång med nummer 6 Harpy. 6 Harpy via tredje spår, nu nere som etta i andra spår. Och känner vi Berg rätt så kommer han inte nöja sig med det. Oh, nej, nu gasar han. Och Mats Ljuse visar inga ansatser av att ta emot favoriten 6 Harpy med Robert Berg från 20 meters tillägg direkt till täten innan ett varv har travats. Och det är förstås mumma för favoritspelarna. Ja, men visst är det så. Det kostade inte allt för mycket för Harpy att komma till ledningen. Men samtidigt, om nu Liberty Boko får chansen på upploppet så kan han verkligen göra sig gällande. Harpy som har öppnat sina första 1000 meter, ungefär 1.14, har 2 varv till mål. Positionen som etta i andra spår till 12, Luca Vialli Boko. Som 2 i andra spår, nummer 9, Black Mission. Anders Svanstedt i den svarta hästägardressen, tredje ytter för 7 Rechevski, senast har 4 i andra spår, nummer 14 Boldnick och Gustav Johansson sist i andra spår med nummer 15 Dexter Chateau. Nu på gång ut i tredje spår och styrs fram på väg fram till positionen som heter i andra spår. Ja, men jag kände att han hamnade ju på tok för långt bak då. När Luca Vialli Boko som låg utvändigt om ledaren ligger så pass långt ner, då måste han göra någonting, Gustav Johansson. Och då är frågan om 10-åringen vill göra så mycket på egen hand. Vi får väl hoppas att han orkar. 15, Dexter Chateau framme snett utvändigt om ledande 6 Harpy. Och i rygg på ledaren gottar sig Mats Ljuse bakom 4 Liberty Boko. Som visade toppform senast. 3 på innen, nummer 1 Gamin de Lar. Och Dexter Chateau framme utvändigt om 6 Harpy. Som har öppnat sina första 2000 meter efter 1.14.7. Ja, vi ser ändå Gustav Johansson försöker ju verkligen gå i närkontakt med ledaren. Det var inte så att han bara la sig lugn och tog en tupplur där utvändigt. Tupplurdet har däremot 12 Luca Vialli Boko. Han är ju lite speciell. Man har bekymmer att följa som 2 i andra spår. Ulf Olsson, han försöker få ut mer av honom, men det är inte lätt. Han är väldigt trög i det här skedet. Ut på sista bort till långsidan, 6 Harpy i ledning för Dexter Chateau, så kommer galoppen för 12 Luca Vialli Boko som protesterade bakom tätumon, 4 Liberty Boko som 2 i andra spår, 9 Black Mission. Ute på sista bort långsidan, 14 Boldknick försöker också ut i spåren, men det går fort nu, inte lätt att hämta in något. Berg ger sig in i slutkurvan, då lämnar Anders Svanstedt andra ytter med 9 Black Mission. 15 Dexter Chateau kan inte vara med. 4 Liberty Boko ut i andra spår. Det är väldigt trångt. Ja, han fick ge sig där. Han vill ju definitivt ha luckan. Nu får han backa sig loss. Han fritt fram i varje fall nummer 4 Liberty Boko. Frågan är vad han har att ge. 9 Black Mission bryter ut för Anders Svanstedt. På gång nu även 14 Boldknick med Thomas Urberg som håller farten väldigt väl, det vet vi. Men inte lätt att nå nummer 6 Harpy som sticker undan. Långt ut kommer 14 Boldknick, men det är väl för sent. 6 Harpy vinnare för Robert Berg. Ja, han körde resolut i ledningen och sen var han också starkast. Det var ingen förkylning som kunde